De flesta av oss känner till att klimatkrisen är på ingång. Och samtidigt hör vi att stora delar av jordens djur och natur riskerar att försvinna. Men är det här två kriser som är kopplade till varandra eller är det två helt separata problem? Tack och lov så har WWF en artola och en klimatola som ska hjälpa oss reda ut det här. Häng med! Först av allt så måste vi reda ut, vad är det egentligen som händer med vår natur? Ja, nu befinner vi oss i gammelskogen. Vi är i en granskog, en fantastisk livsmiljö för väldigt massa arter. Här finns exempelvis i den döda veden massvis med tickor. Uppe i grantopparna så finns ekorren som äter fröna och massvis med fjärilslarver äter utav barren. Det är med andra ord en väldigt rik biologisk mångfald. Problemet är att vi människor har tagit bort och förstört livsmiljöerna för många djur och växter. Ungefär 60% av alla ryggradsdjur har försvunnit under de senaste 50 åren. Och det är verkligen allvarligt. Och nu kommer klimatkrisen ovanpå det här. Ja, människans utsläpp av växthusgaser har ökat väldigt kraftigt sedan mitten av 1900-talet till idag. Vi kommer få stora klimatförändringar och höjda temperaturer. Det här kommer öka trycket på djur och natur ännu mer. Och varför blir det så här då? Jo, men naturen och klimatet hänger ihop och påverkar varandra. Ta de här granarna till exempel. De är ju viktiga både som livsmiljöer för arter men också väldigt viktiga för klimatet. Träd binder koldioxid från luften som annars skulle stanna kvar i atmosfären. När vi tar bort träd så ökar alltså klimatförändringarna. Våra utsläpp av växthusgaser har ju ökat väldigt snabbt sedan 1950-talet. Det är framförallt från vår energiproduktion men även vår industriproduktion och våra transporter. I Sverige är vägtrafiken och industrin de sektorer som släpper ut mest växthusgaser. Vi människor tar upp och använder allt mer fossila bränslen, som kol och olja. Samtidigt skövlar vi mycket av våra skogar globalt. Det gör att det blir mindre träd som kan ta upp koldioxid. Halten av våra växthusgaser ökar i atmosfären. Vi kommer få kraftigare klimatförändringar framöver och temperaturen kommer att stiga allt mer. Med högre temperaturer kommer också naturen att påverkas. Många växter och djur kommer få problem i framtiden. Också många väderfenomen kommer få se allt mer utav. Översvämningar, skyfall och högre temperaturer som kommer generera skogsbränder. Och en del av de här utsläppen skyller vi också på kossorna. Som de här som bråkar här. Och fiser ut massa växthusgaser som metan och annat. Precis, men den stora delen av koproblemet och vår globala köttproduktion är att vi hugger ner mycket av skogarna i andra länder för att odla foder till korna. Och med de här stora foderodlingarna globalt så får vi färre träd, mer växthusgaser i atmosfären och mer klimatpåverkan. I Sverige är det annorlunda. I vårt jordbrukslandskap minskar den biologiska mångfalden. Och då behöver vi de här fantastiska fyrbenta naturvårdarna. För de ska beta i naturbetesmarken. De hjälper ju till att hålla landskapet öppet. Och räddar då livsmiljön för väldigt många arter. Och det betyder ju då att vi får en god biologisk mångfald. Så om du ska äta kött så välj då naturligtvis naturbeteskött. Från kossor som har betat svenska hagar. Och ett annat sätt att hjälpa till är att ta bättre hand om kornas favoritbetesmarker, nämligen våtmarker! När vi torrlägger våtmarker, särskilt den som innehåller mycket torv, då släpper marken ut växthusgas. Torrlagda våtmarker kan i Sverige släppa ut lika mycket som svenskarnas totala flygresande. Men om vi återställer de här våtmarkerna, som den här, då kan vi minska utsläppen och bidra till biologisk mångfald. De här våtmarkerna fungerar också som filter som tar hand om övergödningen som kommer med vattnet. De fungerar också som en disktrasa vid risk för översvämning och jämnar ut vattnet i landskapet. Om de här sen då betas utav kor så får de en perfekt kvalitet för exempelvis många häckande och rastande fåglar. Och då får vi en god biologisk mångfald. Och vi motverkar klimatkrisen. Okej, så vad är det viktigaste att komma ihåg från allt det här nu då? Jag tror att en rik natur med en rik biologisk mångfald är det bästa sättet för oss att stå emot en kommande klimatförändring.
Och på samma sätt, om vi lyckas vända kurvan och snabbt minska utsläppen, så kan det också säkra den biologiska mångfalden. Det blir en win-win. Titta inte bakåt nu, kommer du bli rädd. De är inte farliga. Nej. De vill ju klia i huvudet, det är det som är... Jag ställer mig på den där sidan tror jag. Ja. Kossorna! Men en stor del av koproblemet är ju också att vi hugger ner skogarna för att odla foder till korna. Det är ju där som mycket av växthuspåverkan också ligger. Det är svårt där.